Då har starten gått i lopp 5. Till ledningen nummer 5, iApple. Före nummer 4, Heder Drums, är den favoriten 3, Tin Win. Där finns utvändigt 6, Grey Flash och 7, Scarlet. Så har vi 2, Redirect och nummer 1, Jet Action. 5, iApple är i ledningen med nummer 4, Heder Drums. Utvändigt. Ur kurvan då med 5 iApple före nummer 4 Hero Drums. Där bakom finns en favoriten nummer 3 Tin Win. Har på utsidan nummer 2 Redirect. Sedan är det vid rail 6 Grey Flash med 7 Scarlet utvändigt. Så lite lucka till nummer 1 Jet Action. Nummer 5, iApple och nummer 4, Heder Drums. Där framme vid rail finns favoriten 3, Tin Win. Har utvändigt nummer 2, Redirect. Sedan är det 6, Grey Flash, 7, Scarlet. Avslutade gör nummer 1, Jet Action. Strax ut då på sista långsidan, sida vid sida där framme, 5, iApple och nummer 4, Heder Drums. Sedan är det nummer 2, Redirect. Så förbättrar sig också nummer 7 Scarlet som femte favoriten 3 Tin Win. Sedan är det nummer 6 Grey Flash och fortfarande längden ner till nummer 1 Jet Action. Nummer 5 iApple och nummer 4 Heder Drums hela tiden där framme. Tredje häst nummer 7 Scarlet. Fram som fjärde nummer 6 Grey Flash, invändigt finns 2 Redirect. Och sedan nummer 3 favoriten Tin Win, fortfarande längre till 1 Jet Action. 4 Heder Drums tar över ledningen före 7 Scarlet. Här kommer då nummer 6 Grey Flash. 4 Heder Drums, 7 Scarlet, 6 Grey Flash nästan strax kommer in på upploppet. Då är det grepp för nummer 7 Scarlet. Här kommer nummer 6 Grey Flash. 4 Heder Drums har ännu inte gett sig. Det är 7 Scarlet som leder. Här kommer nummer 1 Jet Action. Nummer 1 Jet Action. Det är helt otroligt, Jan-Erik och Jet Action. Ni såg ju själv, ni som var på plats, vad var han efter här när de hade lite mer än varvet till mål? Var det 30 meter? Ja, minst. Men alltså, hur kan en häst vara så där? Alltså, det är inte första gången han gör på det här viset, Jet Action. Nej, men det är ju en väldigt kapabel...